Akademins framgång är syftet med vår verksamhet. Vi erbjuder proaktiv och smidig service så att målen nås. Vi är professionella, kunniga och motiverade. Vi utvecklar kontinuerligt oss själva, våra tjänster och vårt sätt att arbeta. Vi mår bra och vår positiva serviceattityd märks. Vi jobbar tillsammans med studerande och alla kollegor mot gemensamma mål. Vår dörr är öppen och vi tar bort trösklar där trösklar finns. Vi har en tydlig arbetsfördelning och kommunicerar öppet och aktivt. Ledarskapet är rättvist, målinriktat och möjliggör delaktighet. Vi respekterar och hjälper varandra och tar ett gemensamt ansvar för att skapa en inspirerande arbetsmiljö. Vi lyckas tillsammans. Framgång. Tillsammans.